Tycker Sverigedemokraterna om regeringens ändringsbudget? Jag tycker det är inte särskilt bra, men jag kallar det för en budget för av höjda skatter och svikna löften. Det är många vallöften som vi har sett då, inte som gällde innan valdagen men som inte gäller efter valdagen. Jag pratar om Förbifart Stockholm, Bromma flygplats, rotavdrag, överskottsmål, bensinskatten som inte skulle höjas men ändå chockhöjs. Och det är ganska flagranta löftesbrott som jag ser. Vad är det som är allvarligt med det? Ja, det är ju allvarligt såklart att man säger en sak innan valdagen och sen så gäller inte det efter valdagen. Men sen så de ändringar man har gjort, det är ju sånt som inverkar väldigt menligt och negativt på både sysselsättning och på tillväxt i Sverige. Vilka tänker du på då? Ja, alla de som jag radar upp egentligen. Förbifart Stockholm, Bromma flygplats som då skulle vara kvar men som sen inte skulle vara kvar. Rotavdraget som skulle vara kvar som inte skulle vara kvar. Bensinskatten som inte skulle höjas som ändå höjdes. Allt det här är något som inverkar väldigt negativt på både sysselsättning och tillväxt såklart. Bensinskatten kommer ju först i höst. Ja, men det här är vårändringsbudgeten. Vad är det den du inte tycker om? Ja, det är ju de saker. Sen så har du ytterligare skattepålager också. Vi har exempelvis kraftiga skattehöjningar på energi som är i samma storleksordning som den här så kallade näringslivspolitiska offensiven som man genomförde. Så de så säga, sakerna äter ju upp varandra lite grann. Finns det någonting i den som du tycker om? Vi kommer med all sannolikhet ställa oss bakom förstärkningen av arbetslöshetsförsäkringen. Och det är väl en av de stora sakerna. Vi har ju en liten annan spetsigare modell och mer genomtänkt modell, men vi får ju så att säga välja det minst dåliga i det fallet. För arbetslöshetsförsäkringen har varit eftersatt under allt för lång tid, så där lutar jag åt att vi kommer ställa oss bakom den. Slopande av nedsättningen av arbetsgivaravgifter för unga, hur ser ni på det? Alltså, vi ser ju också att den modellen har varit väldigt ineffektiv, men i vår modell så tar vi de pengarna som vi får in genom att slopa den här och rikta dem mot en skattesänkning för småföretagen just. Det gör ju inte regeringen, utan de slopar den här rabatten. Och sen så att säga, använder de skatteintäkterna till bidrag och annat. Och det kommer ju inte skapa jobb, utan i vår modell så har vi ju inte ett högre uttag av arbetsgivaravgifter. Utan vi riktar bara om det så att säga till en mer effektiv modell. Så det är ju två. Nedsättningen i sig är ju så att säga ineffektiv. Men att bara höja skatterna, då blir det ju bara en skattepålaga på företagen. Och det är ju negativt.